Rickard Olssons beslut med flickvännen Catherine, efter 10 månader, det gör jag inte igen. Rickard Olsson öppnar upp sig om nya relationen, och vad han inte tänker göra om. Rickard Olsson fann nyligen kärleken på nytt i modellen Catherine Hardenborg. Nu har de dejtat i 10 månader och verkar njuta av tiden tillsammans. I en ny intervju berättar Rickard vad han däremot inte tänker göra om när det kommer till kärlek. Beslutet med nya flickvännen. Rickard Olssons tidigare relation skapade stora rubriker. Skilsmässan med exfrun Gisele SC drog länge ut på tiden då paret hade olika åsikter om den gemensamma villan i Nacka i Stockholm. Rickard Olsson lyckades till slut köpa ut Gisele från huset han nu har valt att sälja. I en intervju med Hänt berättar Rickard hur tiden med nya flickvännen Catherine Hardenborg har varit. Tillsammans med dottern Asta, 21 år, har han och Catherine njutit av semestern. Vi har varit utanför Sala och tagit upp ridningen igen. Vi har åkt vattenskoter, varit på kräftskiva i Värmland. Varit på spa flera gånger och verkligen sugit musten ur den här sommaren, berättar Rickard för Hänt. När Rickard får frågan om hur framtidsplanerna med Catherine ser ut berättar han något han lärt sig från sina tidigare relationer. Han tänker inte flytta ihop, än. Det gör jag inte igen. Jag ska flytta ut i september, jag tror att jag kommer landa i något andrahandsboende, så får jag slå till på något sen. Man har 2 år på sig innan man måste köpa något, för vinstens skull, förklarar Rickard för Hänt och fortsätter. Nu ska vi ta det väldigt lugnt, jag har sprungit väldigt snabbt fram känslomässigt en gång tidigare, det gör jag inte igen. Så vi tar det lugnt bara. Rickard står säkert i frågan och verkar tycka att saker och ting ska få ta sin tid. Något han såg till att tänka på i början av relationen till Catherine. Enligt Hänt tog paret kontakt med varandra för redan 1 år sedan, via Instagram, men har dejtat exklusivt i 10 månader. Nyligen gjorde han och Catherine sin första debut på röda mattan när de besökte Circus Brasiliac 125-årsjubileum. I intervjun med Hänt får Rickard frågan hur han och Catherine lyckades hålla sin relation hemlig så länge. Genom att inte gå ut på Östermalmshallen och käka, inte gå ut käka på Stureplan överhuvudtaget. Det blev bara dejter hemma, förklarar Rickard och skrattar.